Hej allihopa, det var Susanne här och det här är en liten kort nyvlogg då. Ursäkta om jag inte kan visa så här jättemycket saker, men jag ska iväg och hoppa i alla fall. Så det kommer en ny hålvideo sen senare i eftermiddag. Och ja, det är hyfsat bra väder idag. Solen skiner, men det är 1 eller 2 minusgrader, så det är därför jag har min fliströja på mig, men jag tycker inte att jag behöver vinterjackan på mig, så jag har min hästjacka på mig för den är lite fodrad också. Ursäkta att mina vloggar kanske inte är så här superroliga att titta på, men jag gör vad jag kan. Och jag mår väl sådär. Jag har inte hört någonting från min förvaltare riktigt än. Jag hoppas verkligen att jag kommer att få köpa en ny till mobil så att jag kan ha 2 bra mobiler och använda dem som jag har lite stort behov av. Vad ska jag mer säga? Ja. Jag vet inte. Ni är väl antagligen i skolan nu, skulle jag tro. Och ni vuxna, ni är väl förmodligen på jobbet. Ja, förutom ni som är pensionärer eller sjukpensionärer eller arbetslösa eller något sånt. Men som sagt, ni kan ju liksom gå in och kolla på mina videos när ni vill. Så ni behöver inte titta på dem direkt när jag lägger upp dem. Utan det är bara att titta på dem när ni har tid och lust och så. Nu är jag på väg till tåget. Och ja, det är ju inte direkt så här jättemysigt väder kanske. Min kropp är fortfarande lite ganska trött och så där. Min kropp tycker nog kanske egentligen att jag borde vara hemma, men jag är väldigt envis och jag har inte så där jättestor lust att sitta hemma och uggla hela dagen. Fast min hälsa säger kanske det, att jag borde göra det. Men jag är vuxen och jag får göra som jag vill. Så det är bara jag som drabbas. Men ja, ska jag säga mer? Nej, men jag tror inte att jag kommer vara borta så himla länge då, eftersom jag inte mår prima. Men jag ligger på något konstigt mellanläge just nu, så att och bara iväg en liten kort stund, tror jag. Det tror jag att min kropp klarar. Så det är väl förmodligen bara den här vloggen och hålvideon som kommer upp idag. Jag tror inte att jag orkar ladda upp några fler videos än de 2. Så jag hoppas att det duger. Jag är fortfarande inte så här supererfaren youtuber riktigt än. Det finns fortfarande saker som jag inte kan. Eller kanske inte vet hur man gör. Så jag lär mig fortfarande mycket saker. Man kan aldrig bli helt fullärd när det gäller saker egentligen. Så ja. Men jag tar väl och jag kan inte visa så mycket, som sagt. Jag får inte filma i affärerna nämligen, så att, som jag har sagt förut. De tillåter tyvärr inte det, så att det är inte så mycket jag kan göra åt. Så ni får nöja er med det ni ser. Det är inte mycket. Men like i alla fall den här videon om ni tycker om mina vloggar ändå. Trots att de inte är superintressanta. Och kommentera nedan vad ni tycker som vanligt. Och skriv snälla kommentarer. Alltså, annars behöver ni inte vara på min kanal om ni inte tycker om det ni ser. Om ni inte tycker att jag är tillräckligt duktig. Jag gör mitt bästa för att det ska bli så bra videos som möjligt. Och ni som är nya på min kanal, välkomna. Gå gärna med i The Susanne Squad-familjen genom att prenumerera på min kanal om ni inte redan har gjort det. Och tryck på den lilla klockan som målar nedanför så får ni en notifikation om varje gång jag lägger upp en ny video på min kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Ursäkta, det är folk här i närheten. Jag hoppas att ni hör vad jag säger. Tack så hemskt mycket för att ni tittade. Och vi ses i nästa video.
Och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Så nu säger jag hejdå!